Ja, man vet aldrig. Men det är perfekt grej. Mm. Den här 16 mm kan det. Ariflex. Men det är, man kan ta bort det magasinet. 120 meter film. Man kan ta bort det. Och sen sätter man på en lucka där så ingen ljus kommer in. Och så laddar man med 30 meter dagsljusspolar. 2 minuter och 45 sekunder. Men här får jag 11 minuter. Och det är för tillverkningsprocesser och ballett och så vidare. Och det är motordriven? Ja, och motorn sitter här bakom. Här är en liten provrulle bara. Så jag var inte rädd nu. Den far inte illa. Här är kamerans motor med hastighetsreglaget. Back- och framkörning. Sen är det magasinets motor som sitter där och hjälper till att linda upp filmen. Sen är det en visar hur snabbt man filmar. Där kan man läsa av 24 bilder per sekund. Sen kan man ta bort den här motorn och sätta hit en synkmotor som går på perioderna. Om det är noggrant med till exempel för television så var det alltid mycket noggrant för med 25 bilder per sekund. Och där kan man ta bort den här, ser man lite bättre. Och är det stora teleobjektiv när man ska jaga lejon i Afrika, aha, då kan man inte använda den där. Den här stoppar man in filter av alla slag, till exempel polariseringsfilter. Och vrider tills reflexerna går bort. Och samtidigt kan man skjuta in alla andra filter. Färgkorrigeringsfilter och kontrastfilter för svartvitt filmning. Och sen justerar man kompendiet efter brännvidden. Så när man har en kraftig vidvinkel på då får man vara försiktig så att inte ramen börjar synas. Och då får man skjuta fram den. Sen normalt så är det... Och man bara trycker på de där två och drar så kommer den bort. Så lätt. Sen här är nu vid normalobjektivet 25 mm sitter i nu. Och tar man bort den så kan man se en roterande spegel där inne. Det är ganska mörkt, jag tror inte du kan få in det. Jag har inte provat, men nu jag ska prova. Spegeln är ställd 45 grader. Så att det är hål i den. Så ibland exponerar film. Ja, det kanske. Sedan ska vi ta en titt inne här. Ja, den här sökaren, den är ledad så att man kan gå i alla möjliga riktningar. Och upp, och man kan ligga på golvet i grodperspektiv och så får man upp den till ögat. Samtidigt så måste jag ha ut den så här så att jag inte stöter pannan i kassetten. Så trycker jag av där. Och så tar vi bort alltihop. Så kommer vi in och tittar. En som drar ner filmen en ruta och omedelbart efteråt så åker en annan stoppgripare in och håller i. Så att den ska ligga still. Och sen omedelbart innan den ska mata fram nästa bild så åker stoppgriparen tillbaka och så tung ner. 24 gånger per sekund. Sen om det blir filmsallad och någonting går sönder och det börjar få massa film här inne, då finns det en automatisk avstängning. Stopp. Och det är den här lilla stiftet som sitter där. Vi ska starta den, ska vi få se hur den arbetar. Thank you.
Sen kan jag slänga om den här ratten på returen. Och då går den tillbaka upp på den. Vi kör framåt igen. Den här kassetten måste laddas i mörkrum. Och då lägger man in 120 meter. Och så den här tillhållararmen som gör att den inte slingar av sig. Men då måste man ha mörkrum. Det finns ett annat sätt. Man kan byta de här kärnorna och sätta på dagsljuspolar för 60 meter. Då har man ju 5 minuter körtid. Och då kan man stå ute i det fria och byta. Men ska jag ha fullt 11 minuter, då får jag ha flera såna här. Här är alltså plats för 30 meter dagsljusspolar. Det syns jag. Då tar jag bort den här och då får jag en behändig handkamera. Jag var ute med den här nu i somras och tog ångbåtarna på Silja. På ångbåtens dag. Ångbåtens dag, ja. Det var lite regning den här där. Jag hade lust filma lite, men det var regn. Ja, ja, det var inget bra väder alls. Men det är full fart fortfarande. Det funkar allt. Jo! Har du framkallat den här film som du filmade i somras? Kom bort den. Jo, den kan jag visa. Det är en rulle bara, 30 meter. Då hade jag inte stora magasinet. Nej. Och då stod jag på bron. Så att om de tar upp festen nästa år, då ska jag gå ner och gå in i maskinrummet och visa hur man drar igång båtarna. Mm-hmm. Men nu tog jag bara översiktsbilder. Jag kan visa dem. Mm. Sen ska vi frysa ner dem, så kan de visa sen år 3000. Så vet jag väl inte om det var något annat intressant här. Nej, hon kanske bor med. Alicia Lundberg har varit där i, vad kan det vara, 10-20 år? Jo, ja. Någonting. Jo då. Jag har inte sådana stora filmbolag. Jag har bara ett extra magasin, 120 meter. Sen har jag här en zoom, en telezoom. Som passar väldigt bra i Afrika. För att med den här så kan man liksom krypa på djuren långt borta. Mm. Telezoom alltså. Mm. 1991. Ja, titta. Åh, vad tydligt. Det är tv-skärmar på varenda kamera idag. Mm. Så att alla, även huvudfotografen får se hur upptagningen sker. Men sen vänder du på den där också. Nej. Jag spelar in just nu till exempel. Och jag kollar här. Ja, det är till exempel en grej. Lyssning, det hade man på geograferna i Stockholm. Jag sitter snyggare förstås. Thank you.